Okej, nu är det dags för första deltävlingen. Det är gladiatorn. Bästa två. Om det blir att det blir oavgjort så kör vi en till. Men gud. Vi kör, Elis. Men får man göra? Du måste ju... Det är bara alla runt. Får man släppa? Ja, du kör ju min. Ja, men kom då. Kom lite ut. Kom ut. Då. Så där var det. Från och med nu får man absolut inte släppa den. Nej, det där var gräsligt. Det där får vi inte ha med. Ja. Okej, okay, nu kör vi! Yeah. Från start! Oh my... Nej! Okej, okay, ett poäng till Elis. Ja, det var ganska lätt. Ganska lätt. Kom då. Kom då. Nej, fan! Det här handlar ju om att vem ska få bada. Det blir helt plötsligt mycket mer seriöst nu. Mm. Oh my... Nej! Vem landade? Nej, oavgjort på den. Det står nej, vänta. Nej. Det var av två. Erik ramlade en gång och det blev oavgjort en. Jag vann nej, den! Nej. Nej, det blir det. Nej, okej. Okay. Ja. Ja, så kör vi rampen då. Då kommer han inte vara lika kaxig. Nej, jag vill inte köra rampen. Elis har aldrig kört en ramp. Åh, jag är panik för att köra rampen. Det är snyggast tricks också. Nej. Straight air räcker liksom inte. Jävla ner då. Oh my god, det här är råpanik. Jag hoppar ju inte röda av en anledning. Nej, har ni sett Noterius så ser ni mig liknande. Ungefär där. Jag kommer backslabba här. Kommer ner så... Ah! Men jag tror du kommer liksom krascha typ där uppe. Om Elis inte kör, då får han två minuspoäng tycker jag. Nej, för fan, jag får inte två minuspoäng. Men Elis, du måste gå upp lite. Gå upp så här. Kom igen, Elis. Okej. Ja, det här var inte min sport. Gren, rättare sagt. Jag tror Erik har den här. Det är läskigt. Jag kanske gör ett uppvärmningshopp. Nej! Får jag inget uppvärmningshopp? Nej. Skojar du med mig? Ja, ja. Ett, var? Två och... Nu får jag ett poäng tycker jag. Ja, det där var faktiskt poäng. Nej, va? Det visste ni inte om. Vadå? Men, jag har rätt till att tillkalla Alex att hoppa för mig. Har du rätt? Jag har rätt för det. Så här kommer mitt hopp alldeles strax. Jag kör till hopp då. Ja, gör det. Oh. 10 av 10. 10 av 10. Det där, okej, okay, 9 av 10. Vi får se, han är ju tyvärr ganska duktig. Droppar han in? Oh, oh, oh my god! Oh, Erik! Får jag köra en till? Nej. Eller vänta, vad sa du? Du vann. Han vann den här. Han vill köra igen bara för att styla. Häpnadsväckande. Otroligt. Nu är det dags snabbast upp för den här väggen. Vi kör samtidigt, så det är ganska enkelt. Sista... Oh, jag hatar sånt här. Det sista greppet där. Är du redo? Ja, men... Någon får räkna ner då. Ja, oh, jag vill inte det här. Jag tror du kommer vara duktig, Elis. Det står lika. Och vi har ju bara två grenar till efter det här. Oh, alltså jag gillar ju absolut inte att tävla mot varandra samtidigt. Om vi hade kört inte samtidigt, då hade det varit lugnt. Okej, okay. Räkna någon ner. Fuck. Klara. Färdiga. Go. Nej, oh my god. Oh my. Nej. Smäda! Nej. Yeah. I am the champion, my friend. Hur känns det, Erik? Riktigt dåligt. Vad står det nu? Du leder ju med ett poäng. Ja. Det gör jag. Fan. Till nästa gren. Vi går igenom lite snabbt här. Först hopp här. Inte så jobbigt. Springa på några plattor.
förbi de här skumgummibollarna. Sen är det viktigt, man måste nudda den här. Så man hoppar av, nuddar, nästa bana tillbaka. Och i slutet då så ska man nudda den gröna knappen här borta. Och så tar vi tid på varann. Så sen kommer vår domare Andrea att avslöja vem det är som har vunnit och att Erik kommer att bada. Ja. 5 sekunder minus om man ramlar. Men vad händer om jag ramlar i... 5 sekunder minus om du ramlar. Ja, och sen upp på samma ställe bara. Ja. Ja. 5 sekunder plus om man ramlar i. Oh, hur känns det? Är du nervös? Jag är så jäkla nervös. Jag gillar inte att tävla. Okej, är du beredd, Elis? Jag är redo. Okej. 1, 2, 3. Oh my god! Hur lång tid? 16 prick. Ja. Nej. Men fick han plus 5 då kan han doppa dig. Jag doppar ingen fot. Jo. Vad säger man? Jag är så jävla foten. Han fick 5 plus. Har du någon taktik då, Erik? Samma taktik. Det är skippa så mycket som möjligt. Bara hoppa igenom banan. 1, 2, 3. Jävlar vad snabb han är. Nej, Erik. Nej, vad fick han? 6,53. Han doppade foten där. Nej, men det var ju, jag var ju inte. Nej, jag ramlade ju inte, det var ju för låg banan. Det var nej också. Du ramlade ju. Nej, de är ändå domare, alltså. Jag var bara tidtagare. Han nuddade inte. Johan drog väl för fan. Elis var ner i men kroppen. Erik var dock inte klar hela vägen. Han stannade ju på andra handtaget. Nej, även om det var ju bara nudda knappen. Jag tycker det blir lika. 16 sekunder och Erik fick ju ändå 16,53. Och om båda fick tillägg så vinner ju ändå Elis. Ja. Nej. Jo. Nej, för jag tycker Elis var ju ramlade. Nej, jag hoppade lika mycket som du. Vi kör en omgång då. En till? Ja, det tycker jag. Nej, men då ska vi ha en annan. Nej, samma. Bakvänt. Annars andra hållet då. Andra hållet då. Okej, det blir mycket svårare. Ja. Erik? Jag vet inte vad jag ska ta för taktik. Nej, det är bara köra. Har du kollat in banan? Du svänger lite där. Ja, det gör jag. 1, 2, 3. Nu då? Ja, ni fick rätta tiden. Okej. Det där kändes jättebra. Jag tror det är lite konkurrens nu för er det så här. Ja, jag kan ju bara säga så här till att börja med. Jag är väldigt snäll för du nuddade inte knappen. Vilken knapp? Den gröna. Men det visste jag inte, det sa du inte. Nej, jag vet. Men jag var så här, det är okej. Okay. Vi tar istället när man går förbi den. Så snäll är jag. Alltså, Elis, regelverket. Men annars blir det ju fusk. Jag var snäll. 1, 2, 3. Oh my god! Det här var Elis snabb på. Nej! Vad blev det, André? Vad blev det, André? Jag fastnade ju! Okej, jag kan säga så. Erik vann ju! Okej, jag kan börja säga vad en person fick. En person fick 18 sekunder och 96 hundradelar. Men det är inte ettan. Utan ettan fick 16 sekunder och 27 hundradelar. Och det blev... Erik. Yes. Då står det lika. Ja, men det var bra. Jag kollar, kolla på mig. Nu kör vi sista tävlingen. Det är en zipline. Snabbast runt hela vinner. För att det ska bli jämnt så kommer jag hålla här. Sen kommer jag bara släppa Erik. Och då kommer han på eget sätt, utan att nudda det här, komma och få fart och sen ta sig hela vägen runt. Ja, klara. Färdiga. Kör! Nej!
Vad gjorde du? Åh, jag fastnade där! Där, stoppa! Oh my god! Den var jätterolig och okej. Men alltså, du snurrade ju som fan! Jag vet. Ska man snurra så mycket som Erik gjorde? Nej, men alltså, det är så jäkla olika. Vissa snurrar skitmycket. Okej, Elis, vi kan gå nu. Okej. 3, 2, 1. Kom igen! Kom igen! Nu så! Vad blev det? Du såg att han stannade mycket tidigare än fötterna. Jag gick av här. Ja, men det gör ju ingenting. Va? Okej, vi har en vinnare. Oh my god, det kändes som att jag... En och en halv sekund. En och en halv sekund bättre. Nej. Och det blev... Elin! Nej! Yes! Känns det? Ja, grattis. Hur känns det att förlora? Det känns tufft. Det förstår jag. Det måste vara jättejobbigt. Som tur är så gjorde inte jag det. Erik, det är jättekallt att stå här. Kan du hoppa i? Men skoj, du ska ta av alla kläder nu! Åh, det var så jobbigt att förlora. Tack! Åh, nu kör han! Är du med? Nej. Stoppa då! Nej, men det är kallt! Man ser inte! Ja! Mamma mia! Tack för mig! Och vi ses i nästa video! Vänta, jag filmar inte. Kan vi ta det igen?